Tänk om någon har tagit ifrån en titel faktiskt. Får jag anse att han är... Det kan inte vara möjligt att han har tagit ifrån en titel. Han är nog på, han är nog det. Du, den mikrofonen som har sjungit, kände du igen den? Ja, jag tror att jag var för ung för att vara med om det. Just det, och för ung. Ja, det jag vill ha. Jag känner igen mig från Elvis-filmer och sånt där. Ja, och på den tiden. Och jag minns den också. Jag minns från min barndom. Ja, fin. Du är här, Frida, för att du har engagerat dig i miljö. Och vi som bor på landet, vi bor rätt ute i den gröna miljön som vi vill bevara. Var växte du upp någonstans? Jag växte upp i en dåstad som heter Torshälla. Nu är den införlivad i Eskilstuna kommun. Men det är faktiskt, eller var en av Sveriges äldsta städer från 1328. Där tillbringade jag min barndom. Och ganska nära naturen också idag. Hur stor var den staden? Jag kan inte komma ihåg det nu. Det var ju ganska länge sedan, ja, som du förstår. Men det var ju några tusen. Ja. Jag växte upp i Kil, det var ju 4 000, men bara 1 000 som bodde i samhället. Ja, det var inte så många. Vi var några fler i Torshälla, det tror jag. Mm. Men på den tiden var det så att många bodde på landet och få i centralorten. Idag är det tvärtom, nu bor alla i centralorten. Mm. Tyvärr har det gått i den riktningen. Så småningom ska vi prata med om, för jag har läst i en tidning. Jag vet inte om det är sant, det som står i tidningen, det brukar mest vara fel. Det beror på. Ja, det beror på. Jo, där står det att du i Schweiz har kompost. Ja, nej. Det har jag inte. Ja, var fel. Ja, vi tar det sen. Ja, det var fel. Frida är engagerad till ett miljöarbete. Där går att jobba på många olika sätt med miljö. Ibland så engageras alltså artister för miljögalor. Men det finns också ett antal artister inom film, media, musik och teaterbranschen som vill lite mer med sitt engagemang och skaffa sig lite extra kunskaper som grund att stå på. De har samlats i det naturliga stegets undergrupp Artister för miljö. Så kommer de in på scenen med en föreställning som gäller människans samspel med miljön. Platsen är Ultuna, Sveriges lantbruksuniversitet, där forskas, undervisas och informeras i frågor som allt mer handlar om detta samspel. Och det är en lämplig omgivning för det naturliga steget och artister för miljön när de anordnar en utbildningsdag. En busslast med nya och gamla kämpar i artistvärlden ska hämta kunskaper och inspiration. Energin ser redan ut att finnas där. Själva talar om det vi får till liv. Skaffa och ge det där. Energin finns också och behandlas på olika plan på Lantbruksuniversitetet, som har över 2000 personer anställda på Ultuna. Verksamheten spänner över det mesta som berör vår närmiljö. Forskningen kring energiskog är ett exempel. Ett stort område, men bara en liten del av arbetet på Ultuna. Där kan det också vara djur som studeras. Det är en station för fysiologiska tester, arbetstester och hälsoundersökning. Precis som för de givande landskapsarkitekterna handlar det mycket om hur vi människor och naturen ska fungera ihop i framtiden. Vi ska leva och bo i ett lyckligt harmoniskt äktenskap med vår omgivning. Nätverket Artister för miljö bildades för 2 år sedan som en del av organisationen Det naturliga steget. Omkring 100 artister har varit med på speciella utbildningsdagar hittills. Här finns en gemensam vilja att lära sig om stort och smått och att på något sätt försöka bidra till miljöarbetet. Men tonarterna i undervisningen kan vara kraviga och det är kanske inte alltid så lätt att hamna i skolbänken igen. Även om det är det naturliga stegets initiativtagare Karl-Henrik Robert som reder ut en del av villkoren för livet på jorden. Gas är 2 kväveatomer ihop och detta gaser hänger ihop på det sättet. Jag tycker att det är så viktigt att vi sätter igång och gör någonting nu, och det här är ju unikt att man kan få utbildning på gruppen. För annars brukar det mest vara att man blir tillfrågad om galar och sånt här, och det här ger någonting helt annat tycker jag. Ja, möjligen kan man sprida det på ett lättare och lättförståeligare sätt för folk i allmänhet då. Och göra det lite roligt kanske så att miljörörelsen ska bli rolig för alla människor.
Men metallnätet botten så är den fullt funktionsduglig. Och på trädgårdsförsökstationen på Ultuna får artisterna fördjupa sig i kompostbehållarnas mysterium. Det kan de göra med både allvar och humor. Vanligt alternativ. Inget. Får jag fråga? Den här har nämligen jag. Den här mormor. Det är inte mullt då. Nej. Så fel är den här för att. Den här är ganska gammal. Du kanske har en som har någon form av nät på insidan. Den här har inget nät. Nej, den ser ut precis där. För att du ska lägga hushållsavfall i den så står det med nät i botten. Ja, det här hör du Frida, du ska ha nät i botten. Just det, det har jag ännu inte satt i. Den här kompostunnan står nämligen på landet där vi bor i Sverige på sommaren. Ja. I Schweizar maskar. Ja, ja. Maskkompost. Ja, maskkompost. Mm. Ja, vi ska prata vidare om det och få lära oss lite mer om det. Först kan jag säga välkommen Madeleine Traste. Tackar, tackar. Mm. Du ska så småningom sjunga för oss. Mm. Jag ska bara säga att det här lantbruksuniversitetet, de som nu blir intresserade av att lära sig lite mer själva, så är det så att alla lantbruksuniversitet i Sverige har öppet hus, eller alla delar av det, den 27 september. Kan ni besöka i Umeå, Röbäcksdalen, Garpenberg, Ultuna, Skinnskatteberg, Skara, Asa och Alnarp. Och Frida, kan du tala om, är det värt ett besök? Absolut. Jag tycker att det är jätteviktigt att besöka just de här universiteten för att få sig en uppfattning om hur de jobbar. Det är ju så att det kanske inte är så lätt att få ut till allmänheten hur de här fantastiska människorna som finns på det här universitetet bidrar till att väcka upp ungdomar. Det är ju studenterna naturligtvis som har lyckan att bo där som får lära sig i första hand. Ja. Och sen är det ju på en del av dem tycker inte att det är lyckan, det tror jag inte. De tycker inte att det är lyckan? Nej, men du sa det med, jag menar att för dig är det lyckan. Och för mig säkert och för många. Alltså du menar så, ja. Men om man går i skolan är det inte alltid så att man är medveten om att det är så lyckligt. Ja, nej, jag måste säga att de studenterna vi träffade där, de var otroligt entusiastiska och trivdes mycket, ja. Och de var väldigt måna om att speciellt en grupp där får föra ut det här vidare till vanliga människor som inte kanske sysslar så mycket med jordbruk och miljö på det sättet som de gör. Så det rekommenderar till besök. Ja, absolut. Nu ska jag laga mat i det här programmet också med riktiga jordbruksprodukter. Det är ju så att jag lärde mig det riktigt väldigt tidigt och eftersom jag umgicks på landet att det gäller att få tag i den potatisen som jordbrukaren själv äter och inte den som man säljer. Och likadant det fläsket som man själv äter och inte det som man säljer. Ibland är det så lika både och, så inte någon kritik mot någon, men ibland är det inte så, det vet jag. Jag ska göra någonting, en rätt som är rätt så speciell. Jag tror inte du har ätit det, Frida. Och inte du heller, Madeleine. Jag har aldrig ätit det, jag har aldrig lagat till det, jag har inte provat innan. Men det var så att en solig dag i juni, tror jag, så stod jag på kajen i Träslövs läge. Ett fiskeläge som ligger några kilometer söder om Varberg. Där stod jag och samspråkade med en fiskare. Jag hoppas du sitter och ser på nu. Du vet inte om det här, men om du gör det så ring det här telefonnumret som är 24 15 80 08 24 15 80. Om jag gör någonting fel under programmet så kan du rätta till det. För han har nämligen kommit in med en fångst sjötunga. Och hans fru kom ner när vi stod och pratade och brukade köpa krabbet av honom. Så sa jag och hon sa att nu måste du komma hem för att ska äta lunch. Och så underbart. Sjötunga alldeles nyfångad som jag lägger i 24-15-00 var telefonnumret. 08-24-15-00. Jag blir tillrättavisad hela tiden igen. Det är skönt att jag blir det. Så jag blir rätt. I alla fall så sa hustrun, då sa han. När jag sa det här med sjötunga att det skulle bli så gott, då sa han till hösten, vi skulle väl inte ha sjötunga till lunch? Nej, sa hon, du vill ju önska att det är snickarpotatis, och det ska du få. Är det snickarpotatis? Och så lyfte han upp liksom, och det jag ska laga nu är snickarpotatis. Jag frågar då, hur gör någon här rätten? För i tv är det så mycket rätter, så det är liksom en lite av det, och den ska ha så lite tårt vin, och så ska han ha lite crème fraîche, och det ska vara lite av varje, och det har ju aldrig hemma. Tänk dig äntligen en rätt som alla har hemma, då är det något lätt att handla. Det här är allt ni behöver, är rimmat fläsk. Det ska vara färskt, rimmat och väldigt fett. Och så sätter ni på en stekpanna med lock. Åh, jag tror jag flyttar. Och sen så, eftersom det är lite fett så att det inte stänker för mycket med att frida så. Har du något skyddspunkt? Har du stänkt den här? Jag har en handduk här. Så får du den där handduken här, jag ska ordna den. Det enda jag gör är alltså att få det här feta fläsket och lägga i skivorna här, va? Pröva gott det här låter. Har du bra
Ja, det finns fläkten. Och det här fläsket som jag tar i med handen, det ska ju tvättas till över 100 grader. Det är ingen fara att jag tar i med handen, för att det brukar vara en del människor som påpekar att jag liksom tar mycket med händerna i min mat när jag lagar mat. Så. Ja, precis. Hur ska man annars göra? Då ska jag stå där nu och stekas tills allt fett liksom är urstekt för fläsket. Och när det är det så ska jag plocka upp fläsket, lägga det åt sidan och sen ska jag lägga i den här råa potatisen skivan. Och så ska den steka tills det blir mjuk. Och det gör vi nu på jammetgång, sen ska vi uttala oss om hur rätt den är. Madeleine, hur gammal är du? 19. Du kan, nu kan du komma närmare lite nu. Jag ska inte stänga. 19 år. Och du kommer från ett ställe som inte jag tror att någon vet riktigt var det ligger. Det heter Ryd. Ja, det var det. Var ligger Ryd? Det ligger långt ner i skogarna i Småland. Mm. På gränsen till Blekinge nästan? Ja. En bit från Tingsryd? Ja, 2 mil ungefär. Och där finns det en gång, fanns det en gång i tiden ett ålderdomshem som hette, för den tiden det fanns ålderdomshem som hette Norra Ryd. Ja. Och din, och sen då var det din farfars bror. Ja, stämmer. Ja. Han startade ett musikmuseum. Det var 1972 var jag där och filmade. Ett fantastiskt musikmuseum. Och nu har du växt upp och blivit 19 år. Och sjunger en orkester. Jag håller med. Heter den? Dansant. Dansans. Mm. Ja. Och så ska du sjunga en gammal slagor som jag har önskat mig. Som heter... Sol och vår. Sol och vår. Sol och vår. Mm. Och texterna går in kanske heter den. När det är också sol och vår och man är 19 år, är det så lite man förstår. Ja, precis. Så är det. Hur är det som problem? Nej, förhoppningsvis inte. Nej. Det är väl så att när man är 19 år, det är då man förstår världen och liksom kan förändra den. Ska du sjunga för oss? Okej. Äntligen har Sven-Erik kan lära mig det. Det roliga var att jag pratade med Frida, inte om att jag skulle göra det, för det var ingen som visste, medan jag. Men jag frågade henne förut om det var så att hon visste vad det var. Och hon var lika okunnig som jag var i torsdags. Just det, sådana fina internationella ord använder vi inte på vår tid. Nej. Det är skönt att få komma till Värmland och lära dig. Det är så för mig, jag började skola av Sven-Erik. Nu får du den här igen, för nu ska jag lyfta på lock och vända på fläsket. Aj. Lola, alla duckar, titta här, titta, njut, känn, riktigt fet, riktigt fet gott flask. Du vet att jag är vegetarian, va? Ja. Du tänker ut i bilden med det här. Jag flyter i grytan lite, ja, men grytan är också vegetarian nästan. Nej, du, jag är precis som människor, jag vet det kommer åt, ja. Jag ber om ursäkt att jag... Ja, det visste jag inte vidare. Då får du nu göra potatisen. Men det är egentligen potatisen jag frågar om. Ja. Det är alltså bara att få fram den, så du måste sticka flasken. Snicka potatis. Då. Varför är det snicka potatis? Ja, jag vet inte vem. Han kanske ringer den här fiskarna på breda på den. Ja, Lola. Det var tur du kom så jag fick lugna ner mig. Det här med stage time. Fick inte du en sorts... Tänk om du hade haft alla er åtta som har stått och fått slängt där rätt ute. Och då äter den där blomman som du... Inte hade du tagit emot mig, jag är för gammal. Det hade blivit en stage down. Ja, det är en stage down. Men den är 90 år och förstår den ändå inte. Men däremot förstår jag det här. Ja. Och det är en ådråd som du ska få av mig. Ja. Och sen har jag tagit med en riktig gammaldags kyrkvast. Den använder en i kyrkan för att hålla sig vaken, säger de. Men det är bara att förtyda sanningen. För sanningen var att prästra för i världen inte alltid luktar så gott. Och för att stå ut med den heliga stanken så hade jag en sån här bekänt. Ja, men det. Du tror att det är påfint. Nej, men nu för tiden är det ju helt annorlunda. Men det var så på 200-talet. Alltså, kyrkan är gammal och prästra med. Så den innehåller alltså malört. Som en sen kunde göra brännvin på när en kom hem. Åbrott som man naturligtvis också kunde göra brännvin på. Och balsamblad som man inte kunde göra brännvin på. Jag tänkte säga det enda undantaget. Det är det enda undantaget. Och det brukar en lämna efter sig i psalmboken då när en gick från kyrkan. Uh-huh. Och därför så våra psalmböcker i Åtorp, de luktar väldigt mycket balsamblad. Och den kallas också för bonsalvia.
Men det går inte att krydda fågel med den och sånt. Får den lukta? Utan krydda bönor kan man göra med den kanske. Jag vet inte varför den heter bonsalviana. Trädgårdsmästare, Frida Alfan, måste det vara vår vikta jobb. Ja, den här är ju inte bara brännvinskrydda, vi har använt den i köttfärssås hemma och det är jättegott. Det berodde på att han som lagar köttfärssåsen trodde att det var dill, men i alla fall. Det gick alldeles ut, man måste göra ideliga innovationer i grönsakslandet. Annars blir det ju träligt när jag lever så här länge som jag gör. Ja. Men det finns väl ingenting som visar sig när man använder först färska kryddor i maten? Nej, ja. Och nu idag har jag tagit in kyndel. Om ni visste, gubbar, unga män alltså. Vad gudomligt det är med kyndel. Kyndelsen är så sandalen. Ja, men det var kyndel att göra, så det har med kandela ljus att göra istället. Men det är gott det med. Men det ska ni ju inte ha i soppor och såser, men det ska ni ha med kyndel. Men den är alltså snor och den tog jag inte med till. Den här, så du vet att, ska jag få den här också eller? Du ska få den, ja. Den kallas också för mormors buske. Mm. Därför att den är så förfärligt gullig och taj. Ja, men den är gullig. Säg nu inte sprit och buske emot er, Ola. Jag kan väl inte hjälpa att ni har sådana associationer i det här landskapet. Jag bor i närheten av Örebro län och det tänker vi aldrig på något annat. Det vi tänker på. Den sista som skrattade är han utvandrade 1942. Ja, det tror jag visst. Du förstår att den här, den klipper du bara ner på våren. Så. Och sen skjuter han nya glasskott. Och det är där som du klipper av, det stoppar du ner i jorden strax bredvid på grönbuske till. Den här är så enorm så han behöver inget sexualliv, han fortplantar sig ändå. Oj, en sån. Ja, med lite hjälp alltså. Ja, du har inte träffat henne förut. Nej. Det är en del som ser på henne. Jag har träffat dig otroligt mycket. Mm. Jag älskar dina maskar och har en sån kompost. Ja, det gläder mig. Men det är hemska, förstår jag, att folk förstår inte att hon är en häxa. De tycker att hon är jättetrevlig. Jo, men det är ett missförstånd, förstår du. Häxan var otrevliga. Vi var klokare än alla andra. Ja. Det stämmer inte nu, för nu är alla klokare än jag. Och du ledde mig direkt rätt, för jag skulle säga att det är ju nämligen så att häxor var det klokaste då först då. Mm. Och sen, det som fick ta över efter häxorna, det var naturvetenskapsmännen. Ja, just det. Men så, det var inte så klokare i alla gånger. Nej, vi ska höra vad han säger, han som kom på tisdag, om det. För det är nämligen så att nästa vecka så kommer inte Lola vara med, för då åker du på turné. Då åker jag på studieresa till Wien. Mm. Med mitt 11-åriga barnbarn som har förbjudit mig att gå på mer än 2 museer om dagen. Mm. Ja. Och så ska jag åka i tredje mannen hjulet, ni vet det där hemska pratar. Tredje mannen, vad är det? Baba Dibuja, det kan väl. Ja. Sjunger du också eller? Om! Kan vi inte, kan vi få en del av det? Nej, den finns ingen text. Ja, så finns det inte. Ja, får vi ta någon av det? Ja, får vi göra. Ja, jag gick inte så med. Nej. Men kanske när du kommer hem, vinner mina drömmar stå där. Ja, ingen vet vad det blir när jag kommer hem. För jag har också tänkt att ligga en stund på Dr. Freuds schäslong. Och bekänna mina synder. Oj, oj, oj. Och rena ut begreppet. Ja. Det blir jobbigt. Du förstår att den kan bli stöm i det här programmet. Ja, jag tänkte säga, jag skulle föredra Carl Gustav Jung. Ja, men jag är så gammal, vet du. Så Jung, han är för Jung. Han är för Jung. Ja, för att jag ska få vila mig lite så föreslår jag att vi går in för filmfrågan. Jag vet inte om det är rätt, men... Ja, visst är det. Jag är förvånad. Eftersom man aldrig spelar annat än i kaféet, han såg det själv om dem, så att det är ingen hemlighet. Han kan spela, kan jag träffa helt fantastiskt. En applåd till han verkligen. Ja, naturbegåvning. Jag syns inte att jag växer fler från min närhet mot en själv. Hallå? Ja. Hallå, välkommen till Solsta Café. Tack för det. Jag heter Bengt Alstlin, jag kommer från Kiel. Vad heter du? Jag heter Violet Karlsson och kommer från Helsingborg. Violet Karlsson, Violet, det var... Ja, det var det. Det har varit ett annorlunda uttal, va? Ja. Ja. Hur har du fått det namnet?
är från Amerika. Oj! Är du från Amerika eller? Nej, det är jag inte. Nej, jag är Helsingborg. Så? Ja. Som du vet så är det ju så i det här programmet att man har också möjlighet att tävla vidare och vinna lite finare priser. Mhm. Du kan vinna Sven Ingvars grejer. Jaha. Du kan vinna en skjorta, en vad heter det? En kalkonrulle, nej en film alltså, under en parasoll. Ja. En mössa. Mm. Ja, och någonting mer här. Och dessutom kan du sen om du går vidare vinna en kassettradio. Jaha. Och så småningom så kan du vinna en resa till Värmland. Oj, oj, oj. Ja. Ska du vara med? Ja, det är klart. Ska vi se, ska titta på filfläsket här. Nu börjar det fina. Ja, så där, nu börjar det se fint. Nu ska jag plocka ur det. Nu ska jag ta och plocka ur det. Hör vad gott det låter. Fantastiskt. Läskigt brinner. Och enligt... Vem var det som sa det? Jag gör det inte alls, utan läskigt. Jag vet inte det. Så, och så lägger han i potatis. Utan att jag inte tar med handen här, utan jag tar här. Se. Så ska det bara ligga där nu då och steka tills det är alldeles mjuka potatis. Det blir någon flottyrstek på något vis. Där ser man hur det tar sig möjligtvis fiskaren, så vi ser om vi gör rätt. Kan du grydda med overallsen? Ja, nej, men han sa att det skulle inte gå någonting så får vi det. Kara. Frida. Mm. Det här med kompost, förstår du? När jag läste om det liksom att nu vet jag att du har det i ditt sommarställe i Sverige och, eller din bostad i Sverige och i Sverige så har du maskar. Mm. Jag har en här nu som jag har ända sedan den dagen när jag träffade dig och vi pratade om det här programmet i våras. Så har jag bestämt mig för att jag ska försöka att hitta på någon present till dig som skulle vara vettig. Är guven i lådan? Nej. Det är faktiskt så att i Kil som jag kommer från, där ligger 2 mil utanför Karlstad, där har 2 stycken kommunala tjänstemän tillsammans med Chalmers i Göteborg börjar intressera sig för en miljö och fått en företagare på orten då att börja tillverka. De har alltså konstruerat den här och han har tillverkaren. Och så har de fått ut för att de ska försöka den här kommunen att förhållningssätt till miljön. Mm. Och jag har nu sedan... Är det här någonting som säljs alltså? Okay. Ja, det säljs säkert. Det tror jag. Mm. Åtminstone kommunen där. Ja, för jag vill bara säga det. Mm. Den mesta ser sådana här komposten är väldigt dyra. Ja. Om man inte får köpa från kommunen då de kostar runt ett par hundra lappar. Ja. Men det finns alltså återförsäljare som säljer dem till pris som är 1 000-1 500, vilket är färdigt dyrt tycker jag. Ja. Alla ska ha råd att köpa sådana. Ja, så det är bättre att köpa från kommunen alltså. Ja, visst är det. Nej, jag sa att men alla kommuner har den inte. Mm. Det är nej. Ska vi se, vi har någon där på telefon. Åh, hallå! Hallå, ja. Ja, hej! Hej, det är Jörgen. Är det Jörgen? Jajamän. Det var det jag pratade med på lejet, eller? Ja, precis. Ja. Så det är snicka gryta, men det är inte mitt recept. Är det inte ditt? Nej, det stod med i byggnadsarbetarna här för... Ja, alltså? Så att, där har jag fått ifrån. Ja. Nu kan jag få ett annat recept. Nej, jag tror att jag försökte ta det här idag då. Ja, ja. Det kan jag göra det. Ja, jag provar, men jag har gjort rätt va? Ja, inte så länge. Ja. Men det ska vara en sån här glasgryta istället. Så det syns bättre menar du? Ja, precis. Man ser vad man gör. Men vi ska nog se hur det blir färdigt sen så småningom. Ja. Jag ska nog prata ringa i alla fall. Ja. Ja, hej då. Hej då. Ja, det är mycket undligt som händer i världen. Det var inte den fiskaren som jag pratade med på lägen. Det kan jag säga lugnt. Det är roligt för ändå. Jag tänkte prata med honom någonstans också. Frida. Vad heter det här programmet? Ring så talar vi. Ja. Ska du komma med och få titta på den här, Frida? Ja, visst. Absolut. Då vet vi det att i Helsingborg är inte alls så dyra. Jag vill att jag ska få. Ja, på den sidan. Den här är min här jag har fyllt. Ja, här nere ska vi se. Mm. Det här. Så här ser det ut nu då? Jag har tittat över bara. Ja. Det här är vet en fräck, det tycker jag. Det tycker du, ja. Och det har ändå hänt på ungefär... Jag har hoppat i allt kök och hoppat där nere i ett par månader. Mm. Ja.
Och så men du ser igenom. Vad vackert det är också. Ja, visst är det. Tycker jag. Riktigt konstverk. Vad rinkar du på näsan? Det kommunerna menar du skulle alltså köpa in såna här och så skulle folk så att säga, ja vi skyller gärna så. Så skulle folk på något vis då betala en avgift på det för att kunna ha dem och han och alla skulle ha råd med det. Ja visst, jag menar, jag kan gå till kommunerna nere i Skåne där jag bor på sommaren. Mm. Till exempel Landskrona kommun har fortfarande inte såna här komposttunnor. Däremot har Helsingborgs kommun det. Och där kostar den 200-250 kronor att få en sån här. Det har jag, ska jag tänka mig att de flesta hushåll har råd. Mm. Så att jag fick då, även fast jag bråkade väldigt mycket, VM till en återförsäljare, en agent som sålde så här, fick betala då en bra bit över 1000 kronor för en likadan kompost, vilket jag tycker är, ja, för en vanlig familj är det alldeles på tok för mycket pengar. Men det måste vara så att kommunerna köper in den då, så får man betala en avgift för att sköta den, så att man får låna den till kommunen, eller? Ja, man köper den av kommunen för 200 kronor, ja, precis. Nej, men, Lasse! Vad gör du lite kompost? Super, super. Many years from now, will you still be sending me a valentine? Birthday greetings, a bottle of wine. If I've been out till 2:45, would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Oh, where is there be? Where is there be? Lasse 64 igår, ja. Vad är det här? Åh, tack. Jag är så gammal nu, va? Vilken överraskning. Va? Ja, grattis. Det är dåligt igår, Lasse. Vi sätter oss igen, Frida. Lasse, kom och sätt dig här i soffan. Ja, visst. Vi ser sovet här. Ja. Det blir härligt för oss. Nej, ja, det här var en överraskning. Jag tycker det var jättekul. Jo, det här är en överraskning, hoppas jag. Man har i alla fall försökt. Tack så mycket för uppfattningen. Ja. Jättegärna. Det var igår, hörde jag. Igår, ja. Det är att... Ja. Nästa år är folkpensionär. Mm. Det är bara gubbar här, inga kött. Det är bara en extra. Det var det bästa jag kan göra. Hjärtligt välkommen till Solsta Café, Lasse. Tack för det, tack. Det är Hanna. Ja. Tackar. Jag har varit jättestressad för att ta sig hit där, för att du sjöng på Skansen i eftermiddag, sa. Klockan 3 är jag på Skansen. Ja. För att man är ung och hänger med. Ja, och han, just där flygplan landade inte fram, det här programmet hade börjat rätt länge. Så, men vi ville ha hit dig där, för att jag forskade lite grann när Frida började sjunga. Hur det gick till, ja. Läste på lite. Bra. Och kom jag fram till att det var så att det började med Lasse Lundahl. 1968. Ja, 68. 5000 såg Anders Frid på hemmaplan. Titta. Ja. Eskilstuna Folkets Park. Ja, visst. Andra där. Ja. Andreas Lasse show succé Eskilstuna Park. Det här var alltså 1968. Hur gick det till start då? Nu kan jag börja släppa loss Anders Frids dagbok här som jag skrev. Anders Frid, ny flicka för Lasse Lönndahl. Ny romans på gång. Oh. Tyvärr inte. Men då fanns det. Lönndahls parkstart snöade in på året. Ja. Det snöade. Det var iskallt. Ja. Ja. Men det här är ju fantastiskt att vi gör en sån tillbakablick 1968, det läget som nu 24 års för Abbar var... Nej, det gick till så här att jag hade vunnit Barnens dags nya ansiktstävling på Skansen och då forsades jag i fart till Vilansörna. Det var här var 1967. Jaha. Och sen så småningom ringde Lasse och tyckte att jag sjöng så bra så jag kunde få platsa i hans konfärssång. Vi jobbade samma sig i Tore Skogman hade radioprogram som ja, vi gjorde samma sig. Och då frågade jag Frida om han hade lust att resa med folkparken. Och vad svarar man då? Nej, jag tror inte det. Ja. Hon är och svarar gärna. Så. Ja. Det var en underbar tid. Ja. Ja. Det är ett fantastiskt gäng. Jag såg Bengt Hallbergs kvartett och Bengt Hallberg, Lasse Petan. Björn Gustafsson, det blir konstigt. De sjöng jag med häromdagen bara. Nej, det var roligt. På Borgården. Det var roligt. Ja, grattis, så fint. Jättefint. Sommaren 68 var det alltså. Ja, just det. Och sen gick det rätt uppåt hela tiden. Jag såg med en gång att det var någonting att... Ja, du såg det. Karriären löpte vidare och så blev det ABBA och sen nu är det miljön som gäller. Ja, det är fint. Duktiga. Men hela ABBA-gänget är ju fantastiska. Ja, jag tror inte vi riktigt förstår så här djupast stora de har varit. Alltså, jag tror inte vi uppskattar det tyvärr som vi ska göra. En musikalisk bok. Ja. Kan jag säga att jag jobbar på lokalråd. När du sa att det finns något som heter öppnare. Man ska ha någonting som drar till sig allas uppmärksamhet och alla lyssnar liksom varje timme.
Och då den vanligaste öppnaren, det är en avalåt. Fortfarande. Vad kommer du ihåg av våran turné? Har du någonting roligt? Vi var i Finland här, fantastiska. Vi hade 15 000 vänner i Kumla och vi hade finsk turné var ute på också. Så där. Jag minns hela turnén som en fantastisk grej för mig, för att det var ju det första stora egentligen jag gjorde. Ja, och dessutom minns jag turnén som en oerhört trevlig turné, för att en sån omtänksam värd som du var, det finns knappt. Det var fantastiskt att jobba med. Ja. Omtänksam, gullig, kom med presenter och blommor, och det var verkligen mycket bra chef. Och alla de andra killarna också. Jo, men det är så viktigt att man har roligt på turné. Ja. Det måste man ha, det har vi ju alltid. Ja, vi hade väldigt trevligt. Det var ju ett tag sedan. Ja. Jag kom däremot inte ihåg vad vi sjöng. Vi sjöng tillsammans, vet inte. Ja, vi gjorde det tillsammans, det minns inte jag heller. Hade jag vetat att du skulle komma kunde jag ta reda på det. Ja. Jag har någonting här med, jag vet inte om du sjöng det där. Min sköna rapport, det står Annefri, Lasse, Annefri. Tänk ändå att vi tog, jag vill Lasse få på tjej och sa, hon är det här. Jag är 68 års pappa. Han sparar. Ja, det är de här gud. Ja, den där känner inte jag igen. Jag tror inte jag vi gjorde den. Vi hade ju många förslag. Ja, precis. Som vi valde ifrån. Du är så underbar då, sjöng i alla fall. Ja, den gjorde jag. Vad sa du, en sån underbar dag? Det är så underbart att jag var. Sjöng hon sjöng till mig alltså då. Alltså, hoppas jag. Det är det bästa. Ja. Men Lasse, du ska sjunga något för oss. Ja, du är överraskad. Jag har inte repeterat någonting. Är det någonting ni vill höra? Någonting speciellt? Ja. Det är bara gubbar. Grabbar, har ni inte något ni vill höra? Nej. Vad ska du? Vi pratar ju svenskoppen. Ja, vi har pratat om miljö, ska jag säga, Lasse. Ja. Du är inte med i den här gruppen artister för miljö. Där. Ja, förra året var jag med på Återfestivalen. Ja. Ja, mycket. Jag har en kompostur på landet också. Faktiskt. Ja, det är. Och kan sköta den också. Jag har lyckats inte särskilt bra tyvärr, det blir inte så mycket jord som jag skulle vilja faktiskt. Jo, Svensktoppen, 430-årsjubileum i år, och jag har haft många bitar hade jag haft på Svensktoppen. Ja, min faktiskt, vad sa jag? Tänker man? Inte kanske? Alltså, jag har haft 40 stycken, det är 39-40 stycken. Ja. Första ettan hade jag, det var alltså middagstango hade jag, men jag hade den här också. Den här, ska jag se den?